Välkomna till avsnitt 5 av Swedish AFOLs. Byggnader är ju bland vanligare i Lego samt den här serien. Och i det här avsnittet så ska vi se några rejäla och uppmärksammade byggen. Alla är byggda i minifigurskala, ett av dem är ett modulhus. Men nu börjar vi med att titta på Olov Wingårds katedral. Jag har ju precis redan båt det här bygget. Vad mer kan jag säga? Det är sjukt onödigt att göra det två gånger. Hej, jag heter Olov Wingård och det här är min katedral som jag byggde tidigare i år. Anledningen till att jag byggde den här var egentligen till en tävling som Svebrick anordnade. Och det tog ganska lång tid för mig innan jag kom på vad jag ville bygga. Tidigare hade jag ett annat projekt men det löstes inte riktigt. Utan ja, jag har alltid velat bygga en kyrka, så jag tänkte att ja, men, är det någon gång jag ska göra det så är det väl nu. Och bygget är väl inspirerat av lite olika som gotiska kyrkor. Både Uppsala domkyrka och Notre Dame och katedralen i Köln. Och, ja, lite blandade kyrkor. Det svåraste med bygget var egentligen att få till de här tornen. Både för att få till de här gråa linjerna man ser här. Men även att få till själva de här svarta, ja, vad man ska kalla det, fönsterbräderna. Och även de här pelarna, att få dem att faktiskt hålla och inte bara falla av varje gång som man satt upp dem. Även de här små tornen här uppe spenderade jag väldigt mycket tid för att få att funka. Och även egentligen lutningen på tornet, för jag hade flera olika alternativ som jag funderade på. Och innan så sträckte det sig kanske bara hit. Men sen efter ett tag kom jag på att ja, men så här kan jag göra för att få en ja, högre resning på tornen. Och även de här delarna var också någonting som jag hade flera olika typer på innan jag bestämde mig för dem där. Den är väldigt färgglad på insidan och den ska väl inte ses från insidan utan är, ja, det är bara struktur så att den håller upp tyngden av den. Man kan dela upp kyrkan i massa olika delar, bland annat de här tornen. Går att plocka isär så att man har sådär. Och så har jag även delat upp så att man kan ta av topparna. Sådär. Och egentligen hela bygget är i olika moduler så att man kan, om man vill kan man roa sig med att plocka bort flera olika delar av den. Med risken att man inte lyckas få tillbaka det som man vill, det vill säga. Och det här var väl en av de stora, eller största utmaningarna egentligen med bygget, att faktiskt få den att gå och flytta på och inte bara vara en stor klump i mitt legorum. De bitarna som jag hade mest problem med i det här bygget var framförallt den här biten. För den är ganska ny och den fanns inte i så många sätt. Utan jag var tvungen att köpa den väldigt dyr på Bricklink och jag var tvungen i princip att tömma Europa på den biten för att få ihop den. Och sen behövde jag ungefär, jag tror det är runt 150 i hela bygget, vilket gjorde att ja, jag var verkligen tvungen att tömma allt de hade. Annars var väl en av de dyrare bitarna de här drakarna som vi har på toppen. För de ja, kan man knappt få under så här 5 kronor styck och ska man ha väldigt många så landar ju prislappen ganska högt ändå. En av de detaljer som på ett sätt var svårast med, som jag kanske också lyckades ganska bra med, är de här balkongerna här uppe.
Och då tänker jag framförallt på att de här bågarna som är här, att jag lyckats få ganska, ja, men mer relativt enkla medel och ganska vanliga bitar, få en ganska avancerad struktur och få till de här gotiska formerna som är svåra annars med legobitar. Men det tog tid och jag hade även här massa olika alternativ som jag funderade på innan jag fastnade för just de här bitarna. Och när jag kommer hem från Örebro nu så kommer den att rivas troligen. Just för att jag vill bygga nytt och egentligen så förstör den här typ min hobby. För att jag utan de här bitarna kan jag inte bygga något annat. Så egentligen det enda jag längtar efter är att den här, det här eventet ska ta slut. Jag kan ta henne här, riva den och bygga något nytt. För det är väl det som, eller det är det jag tycker är kul. Så att jag har inget affektionsvärde till själva byggnaden, utan mer till bitarna i byggnaden. Så att efter, även om många vill att jag ska behålla den, så känns det som att nej, nu är det dags. Nu försvinner den. Lägg allt det äger har på spunk. Ja, spunk! Nostalgi och igenkänning. Två underbara saker. Ett av de byggen som hade störst nostalgifaktor 2017, både online och speciellt Klossfestivalen, var Stefan Johanssons Katthult. Den är full av ikoniska scener från Astrids sagor, samtidigt som den är så vackert byggd att man kan inte annat än att lyfta på hatten. Ja, jag heter Stefan Johansson, är 26 år gammal. Och det här är min legotolkning av Katthult i Lundeberga från böckerna om Emil av Astrid Lindgren. Och det här projektet började med för nästan ett år sedan snart. Och då fick jag en idé att använda de här fönsterkarmsbitarna till liksom panel på huset för att få den här, ja, karaktäristiska svenska röda villahuset. Så det är där min inspiration började. Och sen fick jag liksom laborera lite med att få rätt avstånd så att inte fönstren blir jättelika eller liksom alldeles för små. Jag gillar att bygga i skala med minifigurer. Så att lite så hela bygget började. Och då växte det kring liksom, börja med ett fönster och få det i rätt form ungefär. Och sen då får man anpassa måtten för att komma jämnt ut. I och med att det går ju 5 plates på 2 stad som man säger. Det måste hamna jämnt ut när jag snottar väggarna så här. Så att fönstret liksom kan fästa in innerväggen sen. För jag har även byggt en insida som man kan se från andra hållet sen. Och sen har jag försökt hitta liksom det karaktäristiska med huset. Liksom det, vinkeln på taket, Ida i flaggstången, alla liksom kända karaktärer, Lina, Ida, mamma Alma, Alfred och ja, pappan. Jag är väldigt nöjd med hur jag fick till liksom taket här. I och med att det är snottat, det är inte liksom byggt slopes som de ska byggas, utan det är byggt på andra leden här. Att då få till liksom den här skarven på burspråket, det är jag väldigt nöjd med att det gick ihop så fint som det gjorde. Ja, nej, men bygget är ofta väldigt, folk brukar känna igen det så fort de ser Ida i flaggstången. Så att man får väldigt bra respons från liksom publiken när man ställer ut det här. Och det är alltså barn, föräldrar och far- och morföräldrar, alla känner igen det. De flesta har ju liksom läst böckerna eller sett tv-serien och filmerna. Så att det är tacksamt bygga att ställa ut så här, i och med att de flesta liksom känner igen det direkt. Och det finns många roliga detaljer liksom som folk kan hänga upp sig på. Till exempel Ida i flaggstången eller liksom griseknoen som står och, ja. Ja, jag har även byggt en insida på Katthult och försökt fånga liksom det karaktäristiska med köket med liksom den råttalös och den råttfälla som Anton fastnar i, pappan alltså. Och även byggt kammaren med lite olika möbler. Och det har jag gjort genom att göra väggarna på baksidan avtagbara och så liksom både innervägg och yttervägg då. Och tanken är då att så småningom liksom lägga in belysning så att man kan se det direkt genom fönstren. Och slippa liksom ha baksidan öppen för att kunna visa upp det.
Här har vi en säng, lite Japan-inspirerad inredning. Där jag har suttit och lekt lite med de här stegbitarna. De är lite roliga att använda som möbler tycker jag. Och det känns lite stilrent japanskt. Här har jag då jobbat med stadsen neråt istället. Så här ser man att det är stads neråt. Och här på framsidan är det istället såna här inverted tiles som jag använt mig av. Jag har vänt på steken lite grann. Och för att då kunna fästa den här på golvet, jag vill gärna att möblerna ska sitta fast, så har jag använt mig av de här med hål i. De sätter jag då där och så använder jag mig en jumper plate som jag trycker fast. Så har jag då vänt riktning på dem ytterligare en gång. Och sen för att få det här fria från stads blanka så har jag satt lite tiles runt omkring också. Så har vi en liten säng. För de som inte vet så har tyvärr våra vänner på Brickstar fått lägga ner. Och i och med det så kommer den delen att läggas ner i våra avsnitt också. Vad vill du äta, Julia? Jag har spagetti. En spagetti och en stor bit smörgåstårta, tack. Nej, jag tänker inte ta din order. Jag jobbar inte ens här. Vi skulle ju ta den här lunchen till att planera framtida avsnitt. Schysst partner du är då. Ja, just det. Jag tyckte väl att jag kände igen dig. En annan man vi kommer att lära känna igen då han kommer att återkomma i serien är Christer Nyberg, a.k.a. Myko, som här ska visa upp ett av sina modulhus. Hej, jag heter Christer Nyberg. Är min favoritmock som jag är mest nöjd med av allt jag byggt. Det är ett bygge från 2012. Det är ett modulhus. Det är en frisör i botten och så är det terrasslägenheter på de andra två våningarna. Och ett annat bostadshus på sidan här. Det här bygget byggdes till en modulhustävling på eurobricks.com. Och den kom faktiskt etta och vann tävlingen. Så att jag har varit väldigt glad och nöjd över det. Inspirationen till det här bygget kom från några lägenheter som ligger en bit bort härifrån där jag bor. Som också har just det här med olika terrassvåningar fyllda med massa växter på. Så det vill jag bygga. Samtidigt så hade den här tegelstensbiten som är så populär, den var ny då. Så den vill jag använda också. Till taket på det här huset har jag använt baksidan på tegelstensbiten för att få till en randig räfflad effekt. Till den typiska New York-brandposten här så har jag använt den här gamla hjälmbiten. Som passar perfekt med de här sträckan uppe på. De övre våningarna har ingen interiör, men bottenvåningen är möblerad. Så vi tar en titt på det. Så har vi här en frisör. En kund som sitter och blir rakad. Har använt den här skäggbiten som rakskum. Något som fått en hel del beröm för. Folk tyckte det var fiffigt. Har också använt en sån här en klistermärke här som är en spegel. Vi har frisören. Och vi har en assistent som står och tar betalt i kassan här. Hon fick en sån här jättehäftig, avancerad frisyr. För jag antar att man har det när man jobbar hos frisör. Vi har ett litet förrådsrum bakom dörren här. Och i bottenvåningen på den här huset så har vi ett cykelförråd bakom en trappa. Som går att fälla upp. Så.
Sådär ja, man är väl dalkar, vilket är passande nu när vi ska till Dalarna. Vi ska nämligen kolla på det enorma Fredriksbergs bruk som vunnit pris på självaste Lego World. Anders Nilsson, 40 år gammal, kom från Fredriksberg, en liten by i sydvästra Dalarna. Det här legobygget jag har gjort här, det ska föreställa ett gammalt pappersbruk som är i den byn som jag kommer ifrån. Det var ett pappersbruk fram till 1972 och då la man ner den produktionen. Och idag, sedan 25 år tillbaka, står det här bruk och förfaller bara då. Och då har jag avbildat det här som när det, i dess glansdagar, det är så jag tänkt. Och jag fokuserar väldigt mycket på detaljer för att få fram hur det skulle kunna vara en gång i tiden på det här bygget då. Eller på fabriken. Att jag började bygga på det här, det var för att jag tänkte att jag skulle göra något större bygge, för jag var väldigt inspirerad av andra som byggde miljöer som hade med fabriker och industrier att göra. Och jag är väldigt fascinerad av tung industri och framförallt från 30-40-tal då. Och då tyckte jag att det här passar bra, och så bor jag ju alldeles granne med det här gamla nedlagda bruket. Så då hade jag alla möjligheter att gå dit och mäta och stega och kolla hur det såg ut och så. Och kunna ta bra bilder och grejer. Och utifrån det började jag jobb. Så det jag började med, det var att bygga den här den här byggnaden med klockan på här då, som är ångcentralen i det här bygget. Om man går utifrån den verkliga byggnaden. Och sen växte det fram därifrån då, när jag började få skalan. Och jag har ju jobbat utifrån en skala som är på minifiguren då. Och inte riktigt då, men det är den som passar om man går ifrån Lego CCC-husen då. Som de har gjort, de här modular buildings. Så har jag använt den skalan för att kunna få upp det här då. För att det ska bli så bra som möjligt. Och det kan man se också på de olika måtterna i våningen och liknande. Och jag har ju så gott som möjligt försökt att fokusera på detaljer. Rent byggtekniskt sett så är den inte jättesvår modellen, utan den är ju byggd mycket. Det är inte så mycket snortning på den här modellen då, som man brukar vara van vid i AFOL-världen. Men jag har ju gjort några, det som var mest komplicerat var egentligen att få till skorsten. Och som man ser i botten på den så har jag fått använt en lite annan teknik för att få till den. För att kunna få den så stadig som möjligt, så att jag får den att stå på ett bra fundament. För att den ändå ska klara av lite vibrationer när man är ute på event och liknande. För att den är ändå 1,10 hög, så att det blir ganska stor belastning och den är helt ihålig då. Sen har jag ju byggt med den här klassiska torntekniken när man bygger med rund och sen kantig bit då, så jag har kunnat välja den som jag vill då. Men det tycker jag har fått till bra, och det är väl en av de sakerna som jag tycker var klurigast att få till just i botten, just fundamentet för den. Sen de här husen sen, de har jag ju försökt att jobba med färger på, så därför har jag ju lagt in brunt som man ser i den här byggnaden. Den har jag gjort helt brun och den var ju rappad då i originalet. Och det var det där bara för att man ska kunna få brytning med färger, så att man kan får man en bättre upplevelse av det hela. Det är det jag tyckte har varit knepigt, har varit att få till färgerna bra också och realistiskt från hur det var i den riktiga byggnaden. Och marken har ju också varit någonting jag har jobbat väldigt mycket med, och det vet man ju om man bygger mycket att det kan vara knepigt, så inte det tar vi för plottrigt liksom. Som man ser här så har jag försökt att lagt in lite olika föroreningar i marken och lite runda tiles i lag med runda plates. Och liknande för att få struktur. Från början var det alldeles för plottrigt, så då var det liksom som att titta rakt in i ett myller av färger. Så därför fick jag back på det och började jobba med mer enhetliga färger på plattan i botten då. Och där tycker jag väl att jag hittar hem hyfsat då, men det har varit en jättesvår bit att få till bra i det här bygget. Men helheten har blivit bra. Sen att det här livet som är att jag har jobbat med de här detaljerna, om man tittar här inne till exempel, så sker det ju saker här borta när man håller på och svetsar och lite grejer och det, och någon arbetare står och vilar sig och tar något vatten och liknande. Jag har jobbat med här att man står och gör saker här, så det är hela tiden olika små miljöer där det ska hända saker, för jag vill ha maximerat allting för att få ut så mycket som möjligt av den ytan som är. Just för att skapa ett liv och realisera hur det kunde ha varit en gång i tiden, även om man kanske aldrig haft så många arbeten ute samtidigt då.
Tågarna här, de här lokerna, det är också en avbildning av de lokerna man körde då. Det är de här tyska Dutch-lokerna. De var små lok som man alltid körde dubbelkopplat. Och det är 9 volt på dem. Så vid tillfällen när jag är ute på utställningar, då försöker jag ha rälsen så att den går ut en bit. Så att man kan köra lokerna fram och tillbaka via styrning då på 9 volt. Och det är också någonting som brukar dra åt sig lite mer publik när det rör på sig. Det vet vi som bygger att det alltid är positivt. Den här delen här borta, den ska föreställas vara nedlagd, så där har jag ju byggt mer som en skrot, lite skrotgård före och lagt in lite sådana saker, en trasig truck som ska vara lite rostig och gammal och så. Lite gubbar som håller på, någon som står och plockar med någon svetsgrejer och ska till och göra ett jobb. Sen har vi den här linjen här, det är för flisningen som man körde en del flis dit också och använde direkt in i processen, så då kommer man lastbilar och tömde det och direkt in i processen. Annars så fliser man ju virke på plast och i renseriet gjorde man då. Den här ångcentralen här, den eldades ju med kol från början, så att den ligger kvar även kol idag. Här står det några gubbar som håller på och rensar upp lite kring det här. Här ser man kol i. Och för er som är lite inbitna i på oss ser ju naturligtvis att här, här är det någonting. Och då ser ni ju här vad jag har lagt i här som kol. Då har jag använt mig av den gamla modulexen här, Legos modulex, i 1x1 som kolbitar. Det är en liten sån där rolig detalj som kan fånga blicken med folk som man riktigt inte känner igen. För det är ju från 50-talet de där bitarna som ni känner till. Övrigt har vi också några övriga miljöer här med lite dynamit och grejer. Man håller på och bygger och lägger upp nytt staket här, har jag tänkt mig att man ska sätta efter den här biten. Och det brukar också vara en sån där grej som fångar i alla fall barn när de kommer med det här TNT där, för det är ju taget rakt ifrån Minecraft då. För övrigt så har vi baksidan här på det också. Där är det så att jag har byggt in en komprimerad damm här. Och den här dammen finns faktiskt på riktigt också. Och den försörjde då med den här pipan här som går ner och fortsätter ända ner dit, försvinner ner i marken. Den går in på baksidan sen om vi går vidare in i den här delen. Och den delen, där hade man kontor och sen hade man även elcentralen här. Så det här var all el man försörjde och det var Fredriksbergs första elverk och det startade på slutet av 1800-talet och det har varit i drift bara för några år sedan när man la ner. När den här pipan var så dålig när den var byggd i trä så den började rasa ihop. Detalj till som finns på det här bygget är att jag har fått lov att gjort ett litet avsteg från purismen. Allting är rakt igenom Lego i hela bygget. Men just för att förhöja det här Fredriksbergs bruk och få till det här riktiga så att människor verkligen ska förstå att det är det direkt. Det ska aldrig vara något snack om det. Det är de här dekalerna här. Och då har jag en dekal med Fredriksbergs bruk här bland annat. Och det här typsnittet finns inte överhuvudtaget att få tag i, så det här är ritat exakt efter det originalet som sitter eller satt på bruket när det var i drift. Och så bokstäverna är ritade av en kille och även den här örnen då, som är väldigt lik den tyska örnen, men vi kom överens om att vi skulle göra en exakt kopia av den som finns på fabriken som sitter kvar som en rostig skylt idag. Så de här har Mikael Bäcker uppe i Sundsvall sett och ritat åt mig och skrivit ut på
på vinyl åt mig och så har jag fått dem som klistermärken. Så det är det enda som inte är Lego här. Och sen har han gjort lite mindre dekaler som ni ser som jag kunde använda till pappersbalar här bland annat. En liten skylt på en lastbil här och någon gubbe han är även tryckt med någon sån dekal. Så det är ju en sån här sak som man kan förhöja lite grann ett bygge med. Men jag har varit väldigt restriktiv i att inte använda sånt som stiger utanför vanligt Lego liksom. Så att för att det ska vara så puristiskt som möjligt då. Ja, den här fabriken har ju varit runt i hela Norden flera varv. Och jag har haft med den på Lego World vid två tillfällen. Bara av en gång så vann jag hela Lego Worlds utställning för bästa i landskapsbygget med den här. Jag har även haft med den på flera tillfällen i Sverige och varit utställd. Och jag har vunnit priser där också. Och även har jag vunnit priser, första pris i Norge i utställning där med den också. Så att den har gått runt på, ja, jag är nästan uppe i 20 utställningar. Och som det började se ut idag med den här fabriken så börjar den här sjunga på sista versen nu. Så jag börjar fundera över att jag ska lägga ner det här projektet för att gå vidare nu då. Jag börjar liksom, ja, ni vet ju, ni känner ju till det här AFOLs att man tröttnar på sina byggen och man behöver ha bitarna till annat och så. Så vi får väl se hur framtiden ser ut för det här, men de hemma på byn kommer ju inte tycka att det är okej att jag river den. Så att det lär bli... Ja, du blir kring det förstår jag. Så att vi får väl se vad framtiden ger. Men som sagt, bara, kanske är det något de sista gångerna man har möjlighet att se den här idag här på Crossfestivalen. Ja, då var det här avsnittet slut. Men nästa avsnitt kommer att bli episkt. Jag kan inte avslöja temat, men Myko som slåss här bak kommer att vara med igen med sin fantastiska Marvel's Mightiest. Det vill inte missa. Hej då. Haja!